Dagens kaffekoka lagade, ja, förrätt är det väl. En krämig avokadosoppa. Jag tror det är, vad säger man, det är sting i den. Det är mycket. Den är välkryddad. Men jag skulle nog säga om du säger att det är ett av mina bättre recept. Nu har jag tagit fram allting som jag kommit på att jag ska använda i alla fall. Och då ska vi koka ägg. För äggen, det tar lång tid, men sen så gör det inte så mycket att ägget ligger och blir kallt medan jag gör avokadosoppan. För avokadosoppan är det viktiga, liksom att den ska vara varm. Lägger den direkt i kannan. Som man häller här i bryggaren. För att jag liksom, när detta bryggs igenom sen så blir det blir ju varmt. Och sen på med kaffekokaren. Men nu kommer de här ligga här i ungefär mellan, ja, ungefär. Säg tre kvart, en timme ungefär, om det ska vara, för det ska vara hårdkokt ägg. Så då kan vi förbereda lite andra grejer under tiden. Då ska jag ta två avokadosar, så delar man dem på mitten och gröper ur dem bara. Och detta här då ska liksom ner sen i kannan här när ägget är färdigt. Nu är det inte så mycket annat att förbereda här. Kachi! Kachi! Här. Så medan vi väntar på äggen här så är det ett bra tillfälle och leka av katterna lite. Fast nu tror jag faktiskt att vi får gå och kolla till äggen. Det räcker nog med ett ägg, tror jag. Detta ska nog vara ordentligt hårdkokt. Ska vi se här. Har det varit ungefär, ja men lite drygt en timme kanske. Jag tog ju inte tiden som sagt, men då lägger vi den här. Så är det dags för avokado. Soppan. Två avokado ska i här. Pressar i saften från en halv citron. Lite grädde tar jag. Så här låter det bra. Och så har jag grön currypasta. Så. Nu är det väl hyfsat jämn soppa där. Så då tar jag, kolla här vad fiffigt, en filtergrej. Stoppa ner det i tratten. Så en buljongtärning här i då. Och så på med den på kaffekokaren. Sådär. Jag vet inte hur lång tid den här kommer att se. Man får röra runt, kolla efter igenom en halvtimme ungefär. Rör runt lite det och smaka av med salt och peppar. Eventuellt lite mer citron eller sån här, den här grejen. Och nu har det gått ungefär en timme här och soppan har blivit varm och fin. Så då tar vi av den från plattan så kan den stå där och dra sig lite grann. Och då ska jag rosta detta brödet. Så att det är väldigt, väldigt, vad säger man, multifunktionell apparat. Man kan ju både koka, steka, rosta, ånga, ja allt möjligt. Så lägger jag bara dem direkt här på plattan. Detta porslinet här är fint, som min mamma köpte till mig i Spanien. Sådär. Häller ner det i koppen. Hur ska jag pynta denna nu här? Så ägget där. Och så en näve räkor. Något sånt där. Kanske. Och så en citronskiva. Ett basilikablad på toppen. Så om piffet är sådär extra mycket som man tänker att oj. Och mycket piff och grejer. Så kanske man inte tänker så mycket på smaken sen. Sådär något. Och lite smör på dem också. Då var det klart. Då har vi här en kaffekokarlagad avokadosoppa. Med ett kaffekokarkokt ägg. Och kaffekokarrostat bröd. Allt detta har på en kaffekokare. På denna kaffekokaren här. Det har tagit ungefär 2,5 timmar att göra. Alltså, ni kan inte ta med det. Det var skitäckligt innan, det var alldeles kall. Alltså, den smakar ganska gott. Men det är ju skitäckligt att den är sådär fäsljummen och alldeles grötig.